Jag såg en kommentar på min video för några dagar sedan. De bad mig att ta en sån här karta, kasta en pil och ja, se vart jag ska åka någonstans. Tyvärr så har jag inte tillgång till en pil. Jag har stått och tänkt på vad ska jag använda istället för en pil. Jag tänkte att en tejp, det funkar väl helt okej. Så vi ska ta den här tejpbiten. Jag ska blunda och ta runt någonstans, sätta den på kartan. Så ska vi helt enkelt bara åka till den stationen vi får. Så jag tycker att vi börjar. Så här har vi vår tejpbit och för er som undrar, ja, jag blundar just nu. Ska vi då sätta toppen här på den stationen vi ska åka till. Jag antar att kartan är någonstans runt här. Ska vi ta och snurra runt lite, se vart vi hamnar. Kom ihåg, jag kollar inte alls just nu. Så tar vi och stoppar, jag tror här, där. Okej, då öppnar vi ögonen och ser. Oj. Ösmo. Ja, jag vet inte varför jag utsätter mig själv för såna här saker. Men Ösmo då? Hur tar vi oss till Ösmo? Jo, det är antingen pendeltåg eller buss 861. Känns lite kul att åka den. Så ja, då ska vi se om vi har någon 861-buss som går från Globen inom kort tid. Så jag har nu hittat en buss som ska tas. Det kan vara så att jag hoppar på pendeltåget. Jag vet inte riktigt, jag får se hur jag gör. Men vi har i alla fall lite tid innan den går. Så jag tänker att vi tar trean till T-centralen, eller Tegelbacken. Sen tunnelbanan till Globen, sen buss. Vi kör ett litet musikmontage på det. Ja, den där trean tog ungefär 10 minuter på sig att åka tre hållplatser, så vi struntar där istället och tar tunnelbanan till T-centralen. Så vi har kommit till Globen. Vi har 7 minuter till vår avgång på 161. Tur att jag inte tog tåget efter. Jag kunde ha tagit pendeltåget, men jag skulle behöva vänta 27 minuter och pendeltåget tror jag tar längre tid till Ösmo till och med. Så vi ska gå och hitta vår buss från Svartenhuset. Det där tror jag kan vara vår buss som precis har kommit från Nynäshamn. Ska vi åka runt och vända. Förhoppningsvis. Ni kanske också märkte nu. Det här är ju inte den mest turistiga bussen. Det är väldigt mycket. Delvis folk som arbetar här i Globenområdet. Globen City. Men även runt om i södra. Vi kommer här om 2 minuter. Här kommer vår buss. 861. De här gamla bussarna luktar i alla fall på att det är den här luften. Nu är det så här bästa. Tjena, tjena. Ja, riktigt tur att jag inte tog det där tunnelbanan. Nu är vi på buss 860 som åker nästan express till Nynäshamn. Vi stannar bara i Ösmo. Och sen ska vi åka till Ösmo trafikplats. Sen måste vi ta en annan buss upp till Ösmo station. Jag tror det är sant att Ösmo tar ungefär en halvtimme. Det visade sig att vi är på Volvo buss. Vad är det för typ? Kommentera, jag vet inte. Här är det något konstigt. Nu åker vi in till Gråsplan. Det finns säkert en bra anledning till att man inte stannar där. Jag tror att det kanske handlar om rusning.
trafiken. Det här är bara för folk som pendlar och lite folk. Inte ska släppa på bilen. Så jag ser mig då att vi ser rakt förbi Vindersplan. Vi åker även in här. Vi börjar video. Och jag har faktiskt redan gjort en video på Plats 61. Jag kan länka den i beskrivningen. Så därför kommer jag inte filma så mycket. Så, då är vi framme i Ösmo. Jag är väldigt imponerad av den pendlaren som kommer här och har sin cykel parkerad. Jag vet inte vart han ska cykla in mot Ösmo kanske. Nu har jag faktiskt ganska smidigt byte. 2 minuter tills buss 847 till Ösmo centrum. Verkar som att han har en ganska lång resa inför sig om man ska hela vägen ut till Muska. Här har vi i alla fall Ösmo trafikplats, bussen plats, och vi ska ta buss 847. Så här kommer snart vår buss, buss 847 som går till Nynäshamn vissa dagar, men idag går den bara till Ösmo centrum. Här kommer den. Tjena. Nästan helt ensam på bussen. Ska vi åka till Ösmo station. Okej, då har vi kommit fram till Ösmo. Okej, då har vi åkt från Stockholms innerstad ut hit till Ösmo. Vad finns i Ösmo då? Jo, det finns ett pendeltåg hem som jag ska ta. Som går om 23 minuter. Så ja, jag kommer behöva vänta här ett tag. Men tack så mycket för att ni kollade. Som vanligt, kommentera era videoidéer i kommentarerna. Och nu kan ni även kolla på 861-videon som jag gjorde specifikt för er. Tack så mycket, tack. Ha så bra. Ha det bra.